Hej och hjärtligt välkommen till en helt ny video. Idag ska vi testa proteinbars. Varför? Jo, för att jag vet faktiskt inte helt ärligt. Men det här är Power King proteinbars. Och som de flesta vet så gör Power King energidricka. Och den är jättegod och sådär. Men min syrra såg dem här på Willys. Och jag tänkte så här, vad fan, vi tar dem. Vi tar en av varje. Och det är 4 stycken olika smaker. Och jag tycker att det är en rolig grej liksom. Jag brukar inte käka proteinbars eller någonting sådär. Men jag tänker, det är Power King. Och då kan det nog bli kul. Då jag gillar Power King och jag gillar snacks. Så nu ska vi gå igenom smakerna, sen är det bara att testa dem. Så vi ser hur de smakar. Cookies and cream, röda bär, choklad och peanut butter, med andra ord jordnötssmör. Och det är sjukt varmt här inne. Jag måste stänga för det spöregnar ut och det blåser. Ljuset från lamporna gör det jävligt varmt också. Fan vad varmt det är här. Jag tycker vi börjar med choklad. Jag tror att den här kommer vara äckligast, men man vet aldrig. Jag tror att den här kommer smaka lite som typ Mars eller någonting. Så här ser den ut. Lite smält. Så är det. Smakar som Mars. Men seg jävel. Smakar lite O'boy. Kunde smaka lite mer choklad, men annars jävligt god. Bara att den var lite seg. Det var lite jobbigt att tugga, men ja, god. Kunde haft lite mer chokladsmak, lite mer riv i det hela, men yeah, den duger fan. Den var bättre än jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara sämst. Jag kom in här 6 av 10. Det var fan bra. Gott. Nu ska vi ta röda bär. Åh jävlar. Jaha. Den ser ut så här. Jag hade en känsla att det skulle vara vit choklad, men eller yoghurt eller vad fan det. Så ser den ut. Åh jävlar, smakar tuggummi. Det är som marshmallowfluff, det var gott som fan. Bärig, smakar godis liksom. Konsistensen, helt okej. Ja men den här fan god, det faktiskt. Jag tar lite till här. Jävligt bra smak, somrig. Perfekt, nu ska ut och springa. Mycket bra. Jag kommer igen här 7 av 10. Den var lite bättre än choklad. Jävligt bra, bärig smak, somrig. Den var fräsch, frisk och underbar. Nu ska vi testa cookies and cream. Den här kommer säkert vara vit på utsidan. Tror jag i alla fall. Och så kommer det vara typ så här som Oreos eller någonting. Jag tror det. Okej, jag hade helt fel direkt. Den ser ut så här. Fan, jag pratar för mycket alltså. Okej, det kommer vara lite kex här i, tror jag. Som en mjuk KitKat. En jävligt mjuk KitKat. Lite sälta också. Här var fan god. Jag kommer köpa fler såna här, för det här var fan trevligt. Och för fan. Skulle jag köpa 2 av varje. Och det står ju att det är så här proteinbars och sånt där, men alltså jag ser det mer som en vanlig godis liksom. Det här var jävligt god. Jag kommer in här en 7,5. Av 10. Det här är den bästa hittills. Den smakar KitKat blandad med lite Twix. Bra smaker faktiskt. Och bra sälta. Den hade lite sälta, vilket är jävligt gott i choklad. Det är kul när jag testar saker som är goda faktiskt. Och det kommer komma ett öltest snart också. Det var länge sedan. Det var jättelänge sedan jag testade öl i en video. Det kommer komma snart. Nu ska vi testa peanut butter, jordnötssmör. Och den här kommer säkert smaka lite som Reese's och Snickers typ. Lite sälta, smakar jordnötter liksom, smakar jordnötssmör. Kunde smaka lite mer jordnöt liksom. Ja, det är jävligt god. Jag måste köpa fler. Den här kommer jag ge 8 av 10. Jag gillar jordnötter som fan. Jag tycker jordnötter är sjukt gott. Oavsett om det liksom bara äta dem som de är. Eller jordnötsringar eller liksom Snickers och sånt där. För choklad och jordnötter passar jävligt bra ihop tycker jag. Eller nötter överlag. Så jag kommer ge den här 8 av 10. Jävligt bra, kunde ha lite mer sälta, lite mer jordnötssmak. Men annars top notch. Alla de här var sjukt goda. Jag var inte besviken alls. Jag kommer äta upp resterna nu, för de var fan jävligt bra. Och för att skölja ner de här proteinbarsen så har jag lite Monster. Jag är inte sponsrad, men Monster, om ni ser det här så får ni mer gärna sponsra mig, för jag lever fan för det här. Och jag har faktiskt en sån här liten fin, vad man vill säga, jag vet inte vad det är. Men den håller faktiskt drycken kall väldigt länge. Vilket är bra. Så det är bra, den här kommer jag använda till mina bash också. När man är ute på stan liksom, skål. Och sammanfattning, var de goda? De var sjukt goda. Jag tänkte sen när jag köpte dem, de kommer säkert vara helt okej. De kommer inte vara så jättetrevliga, men de var fan jävligt goda. Jag skulle lätt kunna äta dem här istället för en Snickers eller någonting så här. De är ju lite jättenyttiga de här liksom, om man säger så. Men det står protein på dem, så det är väl trevligt. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tumme jättegärna upp den. Glöm inte att dela med era vänner. Prenumerera om till det när jag gör det. Släng med en kommentar. Skriv vad jag ska göra i nästa video. Det kan vara fan som helst. Så tack så mycket för att ni har kollat. Vi syns i nästa video. Tjena, hej, läget.